Det var ganska fjantig musik till dig, Elvis. Ja. Det skulle vara något coolare. Ja, nej, det funkade. Det var bra musik. Ja. Välkommen hit. Tack så mycket. Du har åkt hit hemifrån, ja. Utan att säga vart, men så 3 timmar härifrån. 3 timmar, exakt. Ja, trevligt. Hur ofta är du i Stockholm? Ibland, när jag ska spela in och sånt, kanske träffa lite vänner, så kan det hända att jag kommer. Ja. Trivs du i Stockholm eller, för du bor annars på en lite mindre ort? Ja, exakt. Ja, var trivs du bäst, i storstan eller där? Storstan, finns mer att göra. Du, min första fråga här, hemskt att jag inte ställde den, men det är så här, hur mår du? Hur jag mår? Ja. Det är bra. Ja. Det hade kunnat vara bättre, men det funkar, det börjar bli bättre nu. Vad är det som hade kunnat vara bättre? Men jag har mått dåligt lite, du vet, så här, hit och dit, höger, vänster, men nu så börjar jag komma tillbaka till mig själv. Mm. Så det är det som har känts bättre. Mm. Vill du berätta varför du har mått dåligt? Jag förlorade 2 vänner på 1 år. Så då har jag en i cancer, en i en skjutning. Så det har tagit på mig mycket. Är det en när du... Ja, exakt. Och en annan vän som inte jag vill nämna namn på. Nej. Men, så det är det som har tagit på mig mycket också. Mm, det förstår. Hur hanterar du liksom sorg? Det är svårt. Ibland kan man vara ledsen. Ibland får man kanske tänka på något annat. Mm. Men det är så livet är, vet du. Nej. Om vi ska prata lite, vi nämnde det lite här utanför och sådär, men Einar, det var många som trodde att ni var bröder. Ja, exakt. Vill du berätta lite, ni träffades i Dalarna, ja, hur gamla var ni då? Jag var 13 och han kanske var 14 tror jag, eller 15 om inte jag minns helt fel. 15 tror jag, var 13. Mm. Hur gick liksom klicket, för det känns som att ni klickade. Ja, vi klickade. När man kom in där i klassrummet och jag visste redan innan vem man var, så jag började hälsa på honom liksom och så det klickade bra. Sen när jag flyttade hem så fick vi kontakt via Instagram, så har det bara fortsatt där. Mm. Vad gjorde ni, eller nu ledande fråga, för jag vet ju svaret på det här, men berätta vad ni gjorde i Dalarna. Jag gick inte till skolan och såna grejer, jag skolkade mycket. Mm. Och det var mest det, de ville få igång min skolgång. Men nu idag har jag hoppat av på grund av musiken. Har du hoppat av skolan? Ja, jag hoppar av på grund av musiken. För jag vill ta den mer seriöst. Och därför jag kör all in på min plan B. Mm. Eller plan A, menar jag. Förlåt. Och musiken då? Du har ju släppt en hel del låtar nu. Ja. Många, många streams. Vad liksom får du inspirationen ifrån? Mycket faktiskt från Einar har jag fått mycket inspiration ifrån. Mm. Sen får jag mycket inspiration från rappare i USA. Mm-hmm. Typ vilka då? 6ix9ine har det varit ett tag. Central C är också en artist jag tycker om. Lil Baby är också en bra artist. Så det är med dem jag får inspiration ifrån. Mm. Du är inte bara stor när det kommer till musik och så. Du är också på sociala medier med andra grejer. TikTok och Snap och Instagram och sådär. Ja. Vad betyder det för dig? Du är en förebild för många där ute. Det är många som följer dig. Det är bra. Jag tycker om att många tycker om det jag gör. Mm. Och jag försöker också tänka på mycket av det jag gör, för att jag har små barn som följer mig. Mm. Många äldre också, men de förstår lite bättre än små barn. Mm. Jag vill inte att de ska göra som jag gör ifall det är en dålig sak. Mm. Liksom. Fint. Det känns ju jätteviktigt. Du har ju också varit öppen mycket med dina känslor på Instagram och Snap och sådär, gråtit och så. Ja. Är det självklart? Jag tänker att det kan vara ganska en känslig grej. Jag brukar dela med mig mycket av mitt privatliv faktiskt. För att visa att även en offentlig människa kan också må dåligt. Mm. Många tror liksom att bara för att man är en offentlig människa att man inte kan må dåligt typ. Mm. Är det inte lite läskigt att dela med sig av när man mår dåligt? Jag tänker att det är en känslig grej. Jo, det är klart. Alltså inte läskigt, men jag gör det mer för att visa att jag är människa också. Mm. Man delar med sig helt enkelt. Mm. Så inte folk ska känna sig ensamma. Mm. Fint. Ja. Vad får du för respons på det i DMs? Nej, men det är många som skriver, jag har gått igenom samma sak, hoppas allt är bra. Det är liksom fina meddelanden. Sen jag hinner inte svara alla, men jag ser de flesta som skriver. Mm. Så det är vad fina betyder saker. Det för sånt? Det betyder mycket. Det är skönt att höra att man inte är ensam. Mm. Gud vad fint. Faktiskt. Hur är det annars då i kommentarer och sånt där? Är det bara fina kommentarer? Det är inte fina kommentarer så, det är mycket hat. Mm, jag anar. Det brukar finnas en del hat när man har mycket följare. Det är det. Så det är mycket hat och jag skulle säga det är mer hat än kärlek. Nej. Det har varit så på senaste tiden. Hur tar du det? Jag bryr mig inte så mycket om man ska välja, jag gör bara min grej. Mm. Man vet att de som hatar, de oftast fans. Som inte vågar visa det. Mm. Det är så jag tänker. Mm.
Du, i den här intervjun som jag pratade om nyss så berättar du också lite om någon typ av mobbing när du var liten. Ja. Precis som jag tycker hat på sociala medier är också. Vill du berätta lite om uppväxten? Nej, jag växte upp i Småland. Jag gick i skolan och jag blev ganska mobbad faktiskt. Och jag fick ha en sån egen personal som skulle ta hand om mig. Jag tyckte inte om det så jag brukade skolka mycket. Och det var också en av anledningarna till att jag fick flytta hemifrån från första början. Mm. Så det, ja. Alltså mobbad och mobbad, det var mer att folk inte tyckte om mig. Jag var speciell, jag stack ut till skillnad från många andra. Mm. Jag tror det var det som gjorde att jag fick en annan syn på mig. Tråkigt att det är du som ska behöva flytta på dig. Ja, det är det, men vissa är ju som de är så man kan inte göra så mycket. Mm. Och så hamnade du på det här LVU-hemmet i Dalarna. Ja, precis. Hur var det så ung att flytta så pass långt bort? Också både geografiskt men från familj och sådär. Det var tufft. Bara. Men jag har kommit bort från det nu i alla fall, så nu är det bara musik som gäller. Mm. Och något gott, du träffade Einar där. Ja, exakt. Eller hur? Han är som en storebror för mig. Mm. Mycket av det har jag sagt i min låt också, att jag gjorde en låt om han. Mm. Så där berättade jag också ganska mycket om det. Mm. Så, som en storebror helt enkelt. Hur var liksom er sista tid tillsammans? Minns du sista gången du träffade han? Ja, det var ett tag sedan jag träffade han alltså. Men vi var i en studio, vi softade, gjorde lite låtar ihop, så ja, det var det jag minns. Mm. Sen hade vi kontakt lite sådär, höger vänster på samtal och sånt, men ja. Mm. Hur har det senaste året varit för dig? Jobbigt, men ändå, jag har försökt ta mig ifrån i alla fall. Mm. Mm. Jag förstår. Vet du, om vi går tillbaka lite till sociala medier och sånt, både när man googlar. Och då ska jag säga att jag googlade på ett inkognitofönster, alltså ett fönster där man inte kan ha min gamla statistik och sånt. Mm. Och på sociala medier, det är ju ingen hemlighet att det brukar spridas att du är död. Ja, precis. Ja, jo. Det är ju brutalt. Det har varit så ett bra tag nu. Vad händer? Alltså jag vet inte. Jag tror det mer för att jag la ut en TikTok för, jag minns inte när, typ innan nyår, eller innan jul menar jag. Så skrev jag att jag skulle bli en annan typ av person, så jag tror folk tolkade det som att jag var död typ. Men det är ju hemskt. Det är hemskt, ja faktiskt. Och sen så fick jag massa skit när jag kom tillbaka för att jag inte kom tillbaka tidigare. Men jag känner inte att man ska behöva komma tillbaka, du vet, hela tiden och behöva förklara sig. Nej. Folk måste ändå fatta att TikTok, det är inte den pålitligaste källan. Nej. Om man säger så. Nej, jag håller med. Man ska vara källkritisk när man kommer till TikTok. Det måste man verkligen vara. Ja. Men hur känns det att det sprids att du är död? Det är ju ganska... jag kan inte komma på något värre, höll jag på att säga. Nej, det är hemskt här, men jag vet att det är småbarn. Mm. Jag tror inte det är någon 18-åring som sitter och gör såna grejer. Eller någon 20-åring. Och det är folk som sörjer på riktigt. Man ser folk som klipper ihop minnescollage på dig och gråter. Och... Jag vet. Jag fick en chock om jag ska vara ärlig. Jag trodde först inte ens de menade mig. För jag kunde inte förstå vad de skulle få det från första början. Men sen fattade jag att det var mig de menade. Ja. Så det var som en chock. Ja, men dina nära liksom, kära, det sitter några vänner här ute, familjen, har de någon gång blivit oroliga eller? Jo, de blir oroliga för vad som skrivs på nätet. Sen är det massa folk som lägger ut bilder på min mamma, på min, alltså på min familj, och de vill jag gärna hålla privat. Ja. För jag vill inte att alla ska veta liksom vem min morsa är. Jag vill att de ska kunna gå ut privat utan att det ska vara några problem. Såklart. Men du, framtiden då? Mm. Vad händer för Elvis härnäst? Förutom bangen i fickan där då? Ja, exakt. I framtiden? Nej, men jag ser fram emot att släppa mer musik. Mm. Jag tänkte kanske köpa lite smycken, köpa någon villa kanske. En villa? Jag vill ha flera villor. Var ska jag vill ha en villa i varje stad. En villa i varje stad? Ja. Otroligt. Ja. Då ska det vara en riktig banger du har där i fickan. Ja. Det är en riktig banger. Och musik, säger du. Jag har också förstått att du har lite drömmar om annat, typ skådespelare. Ja, har jag sagt det någonstans? Ja. Var har jag sagt det? Ja, nu har jag gjort så mycket research här så nu kommer jag inte ihåg vart det är. Men visst har jag, är det rätt med mig fel? Jo, jag ville bli skådespelare först tills jag upptäckte min talang, så då tänkte jag nej, skitsamma. Ah. Det är nog bättre om jag blir rappare istället. Så du har lagt det skådespelare åt sidan lite? Ja. Okej, så nu är det 100% musik? Exakt, nu är det bara musik. Ah, vad heter det? Vi pratade ju också lite här innan. Och så nämnde jag Melodifestivalen. Vad säger du då? Jo, det hade varit kul. Ja. Det tror jag.
Jag får väl göra någon låt som, eller jag har en låt som skulle in där, men den blev inskickad lite för sent tror jag. Så den kom aldrig in. Nästa år? Nästa år. 100%. Då får jag försöka igen. Ja, gud vad spännande. Faktiskt. Jättebra. Kul Elvis, jätteroligt att du tog dig hit. Tack så mycket. Är det någonting du känner att du vill säga innan vi avslutar? Nej, inte så mycket. Bara att komma mer musik snart. Så hoppas folk är redo. Underbart. Tack snälla för att du kom. Och tack snälla för att ni har tittat. Vi ses igen i nästa video. Hej då! Hej då.